Oh, yes, in by future perfect. Future perfect. Good. So, dann fangen wir doch mal an. Ist nur ein Durchgang, aber gleich. Start. I will stay up and look at all the things I will have received. Ja, vielleicht noch mal auch nicht. Tschüss. Ja. Ja. Komme. Komme. Stay up. Stanna. Das steht da nicht irgendwo Stanna? Ja. Nein. Ja, Komma at. As I stay up and look at all the things I will have received, a comma at titta Titta på på alla alla saker saker. ja Ja. kommer Kommer att att ha ha received tagit fick fått fått. das wird mir falsch also ja komm mal sitte uppe ja ja Jag kommer att sitta uppe och titta på alla saker som jag kommer att ha fått. Ja, genau. Han kommer att ha bestämt sig för att simma. Tut mir leid, dass ich schreien musste. Aber ja. Passiert nun mal, wenn andere Leute auch wach sind. Ist ja nicht so, als wäre es zum ersten Mal vorgekommen. ja. Han kommer att ha bestimmt sich für att simma. Han. He will have to have decided to swim. Oh, das war richtig. I'll have called her before you have arrived there. Jag Ja, kommer kommer att att ha ha ringt ringt henne henne innan innan du du kommit kommit dit. what also es ist eine schwierigere Lektion what will we have found on the beach what Vad kommer kommer vi vi att att ha ha hittat hittat på på stranden. stranden? Efter den här kursen kommer du att ha lärt dig många ord. After this course, you will have learned many words. Vilda has sent the postcard tomorrow, komma det att ha skickat vykortet imorgon. The school will have sent all the information. Skolan kommer att ha skickat ut all lösenord. Skolan kommer att ha skickat all information. Hon kommer att ha bestämt sig för att gå. She will have decided to walk. Din fru kommer att ha tagit alla dina drömmar från dig. Your wife will have taken all your dreams from you. Lol. Hon kommer att ha fått en leksak imorgon. She
We'll have received a toy tomorrow. Kommer de att ha skickat vykortet imorgon? Will they have sent the postcard tomorrow? Jag kommer att ha hittat den imorgon. I will have found it tomorrow. Mannen kommer att ha ringt polisen innan tjuven är borta. The man will have called the police before the thief is gone. Kommer hon att ha fått den på torsdag? Will she have received it on Thursday? Skolan kommer att ha skickat all information. The school will have sent all the information. På fredag kommer jag redan att ha lärt mig mycket. On Friday will I have already learned a lot. On Friday I will have already learned a lot. Han kommer att ha ringt. He will have called. He will have decided to swim. Han kommer att ha bestämt för att simma. Bestämt säga, så klang det så. När kommer han att ha tagit studenten? When will he have... Alltså, när kommer han att ha tagit studenten? När will he have graduated? Pappa kommer att ha tagit dina pengar. And that will have taken your money. I will stay up and look at all the things I will have received. Jag kommer att sitta uppe och titta på alla saker jag kommer att ha tagit fått. Das war richtig. På fredag kommer jag redan att ha lärt mig mycket. On Friday I will already have learned a lot. He will have decided to swim. Han kommer att ha bestämt sig att simma. Ich dachte mir gerade so, da gibt es noch für. Kann ich da auch irgendwo einbauen? Han kommer att ha bestämt sig för att simma. Han kommer att ha bestämt sig för att simma. Juhu! So. Jetzt geht's für mich Kartoffelsalat. Als Belohnung. Gut, und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Tschüss!